Hej vänner och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Idag spelar vi Roblox. Inte länge sedan jag spelade det. Men idag är vi tillbaka igen. Jag spelade Roblox mycket på kanalen i början. Jag hade inte den bästa kvaliteten då. Det är bättre kvalitet på de här videosarna nu än vad det var förut. Det här är faktiskt ett nice spel att spela. Jag kan spela runt och titta lite på vad de andra har för bygge nu innan vi kan börja bygga vårt. Borta till exempel. Hur en McDonald's kan se ut. Hej! Hej! Här är jag. Ska vi se. Coca-Cola. Coca-Cola, Sprite, Dr. Pepper. Ice cream. Här inne har vi väl köket, ja. Stolar och lite sånt. Japp. Men nu ska jag springa tillbaka till mitt egna. Nu har vi den här borta va? Här borta va? Ja då. Nu ska vi väl uppgradera maskinen tänkte jag. Du får stå där kanske. Jag tänker så här att vi tar en kort paus och så är vi tillbaka när pengarna kommer lite för. Annars ska jag bara springa runt här som en jävla galning. Så vi är strax tillbaka igen i vårt håll. Tillgång till det som ska vara. Jajamän. Så där då var vi tillbaka igen. Nu har vi börjat kunna börja bygga lite här. 299 bug drive through sign. Nu ska vi ta bug McDonald's sign. Jag vet inte. Här borta 600, 1200. Jag vet faktiskt inte än. Vi får se här. 1600. Eller 1668. Jag måste ha lite pengar till för att kunna göra klart det här. Snart har vi något det vi behöver. Snart så. Nu borde vi kunna uppgradera den där gick ju. Jag har kommit tåget också. Så. Oh shit. Och vi har så precis lagat till det. Ja, tack. Snart kan jag välja nästa va? Var inte 369 den kostar? Det var det väl? Antingen. Så, nu borde vi kunna uppgöra den här. MCD.
ta en liten kort paus till, det kommer det nog ta ett tag igen. Så vi tar en kort paus och är strax tillbaka igen. Då var vi tillbaka igen. Det ni kanske hör i bakgrunden är radio som är på. Jag har faktiskt lagt på lite nyheter nu så jag har glömt stänga av det. Men när ni fortfarande är igång, det är det ni nog kanske hör i bakgrunden eventuellt. Nu har vi fått en del pengar. Där dog vi. Nu fixade igång Drive-thru. En del i alla fall under 4. Lite till nu så kan jag uppgradera en sån. En till. Då. Nästa parkering. Bam. Men jag känner nästan att det här avsnittet kommer bli för långt för att göra klart, så jag tänker nästan. Här borta ser ni i alla fall hur det kommer se ut McDonalds efter den där jag visade ju för lite stund. Men så kommer det i alla fall se ut när det är klart. Ja. Jag vet inte om jag pallar jag spelar klart här nu, men så här kommer det i alla fall se ut sen när allting är klart. Men i alla fall, tycker ni om det här avsnittet får ni gärna trycka på gilla-knappen. Prenumerera och kommentera och kika in på mina tidigare videos. Så är ni jättesnälla. Så får ni ha det så bra så ses vi nästa avsnitt då och imorgon då.